Ja, Mikael, det gör det sannoliken. När Malvin Studio skapades år 2002 så var det inte enbart Mikael som bidrog. Det var även en liten pojke vid namn Johannes som var med i de allra första filmerna. Han var frekvent med i alla inspelningar och trivdes som en kung. Men så en dag kom någonting som kallades för YouTube och det höjde ribban för alla filmmakare. Pontus och Mikael ville nu göra sig kända över hela Sverige och inte bara i Ursviken. Så de satsade allt på en film vid namn Bat Wars, som var den tredje delen i en trilogi. Och i den filmen fick Johannes en sådan urusel roll att han skämde så mycket att hans interna organ brann av ilska. Johannes tog bort Bat Wars från YouTube och lät den förfalla i glömska. Johannes gick under jord med enbart en dator som sällskap och stannade där i 9 långa år. Precis, Mikael! Och jag ska se vad ni ska göra. Ni ska göra en video där ni ser att ni slutar. Och ni ska se era fans att de ska subscribe till mig istället. Men vi kan ju fan inte svika några fans. Det är helt möjligt. Fan, det har jag gjort. Julvideo för fan. Men tyst med det. Men vänta! Vi kanske kan lösa det på något annat sätt. Hur fan då? Ja, du skulle kunna joina Malvin Studios. Bli en med oss igen. Och så kan du få Bieber också. Jag är inte Biebers! Deal! Kan du knyta och läsa oss nu? Ja, men det är bara en filt. Välkommen, Jens. Jag ser en ljus framtid för dig. Välkommen. Jag vet inte vad som händer, men välkommen. Jag skakar inte hand med vänner. Jag saknar mig, min kompis. Newcomer.